aldrig ut den där jag kör. Ja. Det är säkerheten själv. Jaha, det är sådana nu. Vad fan, åka. Du ska in i det här hållet. Yeah.
fan också. Yeah.
den grunden. På högersidan upp nu. Yeah.
Nu så lyfter upp hjulet. Nu lyfter upp det på framhjulet. Let's go.